Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Regeringen igår, och det är någonting som jag fastnade för. Hatten av för åklagaren, jag tycker det var väldigt retoriskt skickligt gjort av henne att försöka få rätten att tro att man kan bunta ihop och inte särskilja Ilyas från FLG och Sharaf. För det är just det man ska göra i detta mål. Det försvars uppfattning att det är tydligt i målet och den bevisning som åberopas mot Ilyas går att särskilja honom från Sharaf FLG, för de hör inte ihop. Och på något sätt sammanfattar citatet också hur målet ser ut för Ilyas. Ilyas påstås är med i FLG, och eftersom han är med i FLG och allt personer inom den grupperingen gör, känner han till och är en del av. Försvaret delar givetvis inte den uppfattningen. Vid mål av den här karaktären så menar jag att det ankommer på utredarna att inte låsa fast utredningen på en person. Att vända på alla stenar och utreda brett. Utredningen, menar jag, har låst sig fast på Ilyas i tidigt skede, trots att det finns andra alternativa gärningsmän med långt fler besvärande omständigheter runt omkring sig. Och den som har mest besvärande omständighet mot sig och som är utpekad i chattarna som goare är en person som idag inte är i livet. Och så som min kollega Sebastian Schurz igår var inne på och även idag i sitt slutanförande, så är Ali Dandana utpekad som goare. Men åklagarsidan vill att ni ska bedöma Ilyas och de andra påstådda medlemmarna i FLG som en enhet som agerat ihop och ska dömas därefter kollektivt. Det är inte möjligt. Vad jag står gällande gentemot min klient Ilyas? Av gärningsbeskrivningen så framgår det huvudsakligen två uppgifter. 1. Ilyas och Sharaf ska ha lurat målsägarna till platsen där de ska dödas. 2. Ilyas och Sharaf har för att säkerställa brottsplanen befunnit sig tillsammans med målsägarna på platsen. Vad har då åklagaren för bevisning i det här målet? Ja, den huvudsakliga bevisningen är Skychatten. Och rätten har under flera dagar lyssnat på åklagarens sakframställan och innehållet i chattarna. Den här rättegången har fått ställas in och tas om på nytt på grund av att nya chattar har tillkommit. Och det senaste delgavs vi i fredags förra veckan. I det här omfattande materialet, det vill säga chattarna, så omnämns inte Ilyas, min klient, alls. Vid genomgång av chattarna så nämns namnen på personer som polisen påstår tillhöra FLG. Dock nämns inte Ilyas eller det som hans smeknamn Ace i chattarna som har med något med den här gärningen att göra. Tack vare dessa chattar, menar jag, att det är visat. Tack vare de här chattarna menar jag att det som är åklagarens huvudsakliga bevis, nämligen chattarna, är visat att Ilyas inte har lurat målsägandena till platsen. Det påståendet, menar jag, saknar stöd i detta omfattande material som ligger på tingsrättens bord. Det nämns Ace vid några av de chattarna. Och efter att ha gått igenom allt material så är det ett handfullt gånger i de här chattarna som namnet Ace framgår. Och vid det tillfället så gäller det helt andra saker än den gärningen som Ilyas åtalar för. Namnet Ace förekommer inte bland de pinsen som åklagaren knyter de övriga aktörerna i målet till. Det vill säga som jag kallar Norsborgsdelen. Vilka som ligger bakom dessa pins i den här bilden är oklart.
Det man kan konstatera crime, att ingen av de här pinsen tillhör min klient, Ilias. Och när man läser de meddelarna så är det så att man pratar om Ilias, om Ace, och att det inte är Ace själv som chattar. Det ser man på konversationerna som finns på den här sliden. Bilden är tagen från åklagarens egen sakframställan på sida 277. Är då Ilias knuten till FLG och är den frågeställningen relevant? Ilias själv säger att han inte är med i FLG, medan polisen har vittnat om det motsatta. Jag har för en egen del inte ställt några frågor till poliserna som har hörts här i rätten i denna del, eftersom jag anser att den frågan är irrelevant. Att tillhöra ett nätverk i sig är inte kriminaliserat än så länge. Och jag anser att den frågeställningen därför inte är relevant. För det åklagaren måste göra i det här ärendet är att knyta Ilias till själva gärningen. Det räcker inte att knyta han till FLG. Det är försvars uppfattning att åklagaren inte kan få framgång i skulddelen genom att kunna knyta Ilias till FLG. Det må vara intressant för åklagarsidan, vilket jag visar med citatet från åklagarens plädering, men det är försvarets bedömning inte relevant när man bedömer Ilias ansvar. Jag har full förståelse till varför utredningen lägger ner så mycket tid på detta, eftersom det inte finns något att hämta i de här chattarna rörande Ilias till den här gärningen. Och det är det man har jobbat utifrån. Det som är problematiskt med det här synsättet, det tycker jag framgick väldigt tydligt i vittnet Mats Lindströms berättelse här i rätten. Han berättar att det finns, som han menar, ett 30-tal centrala medlemmar i FLG. Och ännu fler som har mindre framträdande roller i nätverket. Ett sådant expertutlåtande, menar jag, försvarar snarare än knyter en enskild närmare till gärningen. Med andra ord, det finns fler potentiella alternativa gärningsmän. Det enda relevanta frågeställningen är om min huvudman begått den här gärningen i egenskap av Ilias. Inte huruvida han är en central aktör i ett löst sammansatt nätverk med bestående av många individer. Nu tänker jag gå över till den bevisningen som utredningen vilar på, som åklagarsidan menar koppla Ilias till gärningen. Och då har vi gått, då är den här telefonen, påstådda telefonen, 4626-telefonen. Det är ostridigt att det Ilias har blivit gripen med den här telefonen. Det är så också att han har vidgått att han har använt den här telefonen. Dock så är det en telefon som även flera andra vänner till honom brukar. Och det här är också något, det här uppgiften att det är flera som använder den här telefonen 4626 får stöd i den brukaranalys som utredningen har gjort. Där framgår det att flera olika individer inom samma vänskapskrets brukar den här telefonen. Åklagaren gör dock gällande att det är enbart Ilias som har använt telefonen mellan den 3 och den 8 september. Den uppgiften menar försvaret inte stämmer. Och att försvaret har motbevisat detta genom att bland annat hänvisa till ett PM som polisen har upprättat. Det gäller en bastömningsstation om de telefonerna som var i Vällingby vid den här gärningen. Och det här har jag gått igenom sakframställningsvis. Jag ska bara nämna kort, det är att en person ringer till ett hotell och bokar den aktuella dagen. Och jag gick igenom med det som sagt sakframställningsvis och jag hänvisar till det som nämndes då. Det enda som jag vill att rätten tar med sig i den här delen är att det är andra personer som har brukat den här telefonen under den tiden som åklagaren påstår att det är enbart Ilias som har använt den här telefonen. Och att den här telefonen är av betydelse i målet
är på grund av den här telefonen kopplar upp i Norsborg den 7 september. Och det är där åklagaren påstår att det skulle ha skett ett planeringsmöte. Och vad vet vi om det här planeringsmötet? Jo, vi vet att det sker i Norsborg, att olika telefoner är uppkopplade i Norsborg. Och vi har stöd av chattarna. Kan vi se vad som eventuellt vilka som skulle kunna vara med. Och där framgår, det här gick jag igenom också sakfrattensvis, men där framgår det att det är namngivna personer plus en nymuckad som ska vara på det här mötet och ha träffat personer från FLG, från Norsborgssidan. Och det här är på protokollsbilagan Sky sida 200 finns det här. Och även min kollega Sebastian läste upp det i sitt slutanförande. Ilias har som bekant bekräftat att han har använt den här telefonen och även under den här aktuella dagen. Och det finns kontakter mellan Ilias och hans fru. Det är inte konstigt med försvaret eftersom Ilias vidgår att han har haft den här telefonen. Det som är av intresse är huruvida den här telefonen, det har varit något samtal som har skett under den tiden som den är uppkopplad i Norsborg. Det vill säga, sker ett samtal i Norsborg där personen pratar under längre tid med Ilias fru? Nej, det finns inte något sådant samtal. Att Ilias har haft kontakt vid 32 tillfällen under hela den här dagen, det menar det spelar ingen roll. Vi vet att det är andra personer som också använt den här telefonen den 7 september. Och det redogjorde jag för i min föregående slide, och det är PM:et som polisen upprättat. Det bekräftar att det är andra personer som har brukat den. Försvaret är gällande att det är någon annan än Ilias som har brukat telefonen när den kopplas upp i Norsborg. Och som bekant så nämns inte Ilias i chattarna angående påstådda mötet. Däremot namnges andra personer som polisen påstår tillhöra FLG ska delta i mötet. Ingen av de personerna är åtalade i det här målet. Har då Ilias lurat målsägaren till Vällingby? Vi vet att ingen av de åtalade som åklagaren kopplat till Norsborgssidan har träffat Ilias. De vet inte vem Ilias är. Han är helt främmande för dem. Ilias har inte haft någon som helst form av kontakt med målsägarna heller. Inte någon av de fyra målsägarna vet heller vem Ilias är. Den enda Ilias känner är Sharaf. En fråga som jag har funderat väldigt länge på och som jag hoppades skulle få ett svar på under åklagarens slutanförande är: på vilket sätt har Ilias lurat ut målsägarna till Vällingby? Det är tomt. Det finns inget svar i den frågan. Om det inte har skett någon form av kontakt mellan Ilias och målsägarna, hur kan han då ha lurat dem? Jag menar att det är ett haltande resonemang som förs i denna del. Att Sharaf har haft kontakt med Gamo, målsägaren, har jag svårt att förstå vilken betydelse det ska ha för Ilias. Ilias har inte haft någon vetskap om kontakterna som Sharaf har haft och den kommunikationen. Och jag vill också lyfta fram att det inte finns någon form av bevisning i målet eller utredning som visar att Ilias och Sharaf på något vis skulle ha diskuterat att försöka lura ut målsägaren till Vällingby. Utan det här är ett blankt påstående att Ilias skulle ha varit med och lurat ut målsägaren till Vällingby. Men det är också talande för just hur åklagaren vill att ni ska se på målet. Enligt åklagaren måste man titta på Ilias, Sharaf och FLG ihop som en enhet. Och vad
alla i, vad någon gör i enheten ska bedömas som kollektiv. Primecrime.se. Det är min uppfattning att Sharafs kontakter med någon annan aldrig kan vara Ilyas agerande. Det är också gällande att Ilja skulle ha varit på brottsplatsen, det vill säga där skottplatsen. Det är ostridigt i målet att Ilias har varit i Vällingby centrum aktuell kväll. Han har dock förnekat att han skulle vara på Bräckninggatan i samband med skjutningen. Vi har hört målsägande, i målet. Ingen av dem placerar Ilias på platsen. Sharaf, som har varit på platsen, placerar inte heller Ilias där. Vi har också hört Nathalie, vittnet, som har sagt att en person som heter UK har varit på platsen tillsammans med Sharaf. Vi vet att UK inte är Ilias. Det finns inte någon teknisk bevis som knyter Ilias till själva brottsplatsen. Det saknas andra vittnesuppgifter som knyter Ilias till brottsplatsen. Och det finns inte heller stöd i chattarna om att Ilias skulle vara på brottsplatsen. Det vill säga den skriftliga bevisningen. Åklagaren inväntat att Ilias uppgifter inte är rimliga. Ilias egna uppgifter placerar inte honom på brottsplatsen. Ilias var vid taxistoppet och skulle få skjuts hem när han reagerar på skottlossningen. Att Ilias inte kan berätta om vad som sker exakt i detalj i en panikartad situation när det skjuts är mer sannolikt än han skulle kunna svara på den frågan precis som åklagaren förväntar sig. Åklagaren menar att Ilias berättelserätten inte stämmer eftersom han sprang på Sharaf i torget. Var det detta mål säger att Sharaf och Ilias ens började springa samtidigt? Vi vet ingenting om avståndet från taxistoppet där Ilias började springa när han hörde skottlossningen till centrum där han mötte upp Sharaf. Vi vet inte om Ilias reagerade på första, tionde eller trettionde skottet innan han började springa. Det finns ingen utredning som vederlägger Ilias berättelse. Det är endast en gissning från åklagarsidan om att hans berättelse inte är rimlig. Jag berättade i min sakframställan så la jag upp en bild och visade på kartan att det är cirka 250 meter från Bräckninggatan till O'Larrys. Hur långt det är mellan taxistoppet och den plats där Ilias träffar på Sharaf, det vet vi inte. Vi vet dock att taxistoppet är i riktning mot brottsplatsen. Eftersom vi saknar om information om aktuell sträcka så anser försvaret att det är vanskligt att dra så pass långtgående slutsatser som gör att Ilias berättelse inte är rimlig. Åklagaren har även stöd i sin plädering i uppgifter som Ilias ska ha lämnat i sitt första förhör. Och här vill jag att rätten noterar att det är ett förhör som hålls direkt i anslutning till den här själva gärningen. Det är ingen försvar som är med, det hålls på i Spånga utomhus. Och enligt polisvittnet Olof så säger han att han och Ilias förstår varandra skapligt. Polisen Olof minns inte om förhöret hölls på svenska eller engelska. Ilias menar att han pratade engelska och polisen svenska. Jag menar att det finns utrymme för missförstånd. Åklagaren gäller att man med stöd av polisvittnet och Ilias tidigare lämnade uppgifter placerar dem på brottsplatsen. Detta menar vi är en felaktig slutsats. Att det skulle ha kommit en person som med Kalashnikov och skjuter i tunneln. Det är vad som sägs i det förhöret. Det stämmer inte. Och det vet vi med den tekniska bevisningen. Det har inte påträffats några spår av kulor, hylsor i tunneln. Den uppgiften är fel. Försvaret menar att vad som snarare är sannolikt det är att det har skett någon form av missuppfattning vid det här förtillfället. Oavsett så menar jag att Ilias inte placerar sig på brottsplatsen med sina egna uppgifter. Han har konsekvent
hävda att jag var i centrum. Primecrime.se. Slutligen en omständighet som åklagaren menar kopplar Ilias till hela här gärningen. Det är Grimstavägen 128. Om ni minns så avser det den 9 september. Och då påstår åklagaren att det har skett ett möte där. Åklagarna knyter Ilias till Grimstavägen 128 genom telefonen. Och då påstår åklagaren att det här mötet där pengar ska ha lämnats över. Och jag vill att rätten noterar att den här resan började 18.05 från Norsborg till Grimstavägen 128. En sån där resa tar cirka 30 minuter. Det vill säga att taxin skulle ha varit framme runt 18.40. 18.35.40 på sin höjd. Åklagaren gjort gällande att det finns en GPS-punkt som stannar på Grimstavägen 128. Och den kopplar Ilias telefon. 4626-telefonen. Och det är korrekt. Åklagaren sina korrekt. Den telefonen kopplar upp där GPS-punkten. Men vad åklagaren inte nämner är att den kopplingen på GPS-boken sker i Grimstavägen 128 21.08. Klockan 21.08. Det vill säga över 2,5 timme efter att taxin anlänt till platsen. Med andra ord, den här GPS-boken eller träffen på telefonen harmoniserar inte med taxins ankomsttid. Det är fel marginal på flera timmar. Och vi vet också att Ilias de facto befann sig i Arlanda vid den här tiden. Och jag vill att rätten särskilt tar med sig beaktande att mellan 18.30 och 19.00 kopplar däremot flera andra personer påstådda kopplade till FLG upp sig i Vällingby centrum. Och inga av dessa personer åtalar i målet. Det sker även en poliskontroll klockan 20.00 av dessa personer i Vällingby centrum. Och som sagt, Ilias är inte en av dem. Han var på Arlanda. Ilias har varit helt ovetande om det här mötet, eller träffen. Att Ilias hämtar upp en vän flera timmar senare på den här platsen medan försvaret inte kan ta till intäkt att han har varit där och hämtat upp pengar som avser en gärning som äger rum 2 dagar tidigare. Det försvarets slutsatser att den här utredningen som är presenterad under dessa huvudförhandlingsdagar visar att Ilias inte självständigt eller tillsammans och samråd med Mataj, Sharaf eller med andra gärningsmän försökt beröva målsägaren livet. Att Ilias inte varit delaktig i en gemensam brottsplan och inte heller deltagit vid något planeringsmöte. Att utredningen visar att Ilias inte lurat målsägaren till Vällingby eller befunnit sig med målsägandeplatsen i samband med skottlossningen. Med detta sagt anser jag att tingsrätten ska frikänna Ilias och tack. Tack.